Nej, det är ingen vacker syn som väntar hos hyresvärden Bjarke Lautsen i Bjuv i Skåne. Så såg det inte ut när han hyrde ut sin nyrenoverade fastighet med 5 lägenheter till Migrationsverket. Där de hyrde fastigheten i 2013, där var allt i nyskick. Nya fönster, nya inredning, alla uttryck var nya. Och när de lämnar i 2018 så är det en ren ruin, rent ruckel. Kan kolla här. Allt inredning är revet ut. Elskåp är revet ner. Lampan är revet ner. Elkontakter är revet ut. Allting. Dörren har de revet ut. Här var en fin lägenhet en gång i tiden. Nu har vi börjat att riva ut golven. Och det var så sönderkört så det går liksom inte ens att renovera på det. Så det är bara helt ner i botten. Allt måste bytas. Så här fint var det vid inflytt. Allt var nytt. Här står vi idag. Så ser det ut. Och det är det till och med den dagen Migrationsverket flyttar in med sina nya stolar. När den sista asylsökanden flyttade ut 5 år senare var skicket ett helt annat. Så söker det ut. Så man liksom revet av handtag, slätade ut dörren. Slätade ner handfatet där. Och hyllorna som satt på väggen har de slätat ner. Varför ligger elementet där? Det är de revet av. I början ersätter de liksom. Gick den dör i söndag så ringde man så när de revade en dörr. Men de sista 2 åren så har kostnaden tydligen varit så hög, det är min teori i alla fall. Så var liksom så nej, vi återställer vid avflytt. Liksom, vi återställer inte löparna längre, vi gör det när de flyttar ut. Så det verkar som om de har haft en helt klar strategi redan då att de ville försöka bestrida kraven. Enligt en firma Bjarke Lautsen anlitat skulle det kosta 600 000 kronor per lägenhet att återställa fastigheten till ursprungligt skick. Migrationsverket var villiga att betala totalt 122 000 kronor. Det känns ju tragiskt att titta på en byggnad som är helt tom och som inte går att renovera för det Migrationsverket verkar inte vill betala återställningen. Skulle du hyra ut till Migrationsverket idag? Kommer aldrig hända igen. Jag har inte råd med att hyra ut till Migrationsverket, det är för dyrt.